heter Torgny Assarsson och jag kommer ifrån hembygdsföreningen i Gusselby. Och tänkte jag skulle berätta lite om vår hembygdsförening och det fina samarbetet som vi har haft med Lindlöven. Och berätta lite vad vi gör när vi träffas, för vi har en sån här hembygdsgård där vi brukar träffas, och så har vi sån här allsångskvällar när vi sjunger allsång och pysslar med våra hobbies och sånt. Och ja, det kan vara allt ifrån näverslöjd till könsbyte eller ja, alltså, nej, inte sånt könsbyte, utan vi brukar byta könsroller då. Så att, jag som är man då får jag prova på något typiskt kvinnligt, som ja, till exempel prata länge i telefon eller sådär. Då får man prova på hur det är våra kvinnor också, så får kvinnorna, de får prova på något typiskt manligt, som ja, till exempel släppa sig ohämmat eller sådär. Fast då blir det inte så mysigt i hembygdsgården sen. Sen har vi gjort en grammofonskiva också i vår hembygdsförening där vi sjunger fruktansvärt gamla killingtryck. Den heter Min far är död, min mor är också det, men min bror är dock i livet än. Och det är en riktig sån här grammofonskiva, ni vet, som man spelar in på båda sidorna så. Det kallas för stereo. Och jag ska be att få framföra en liten visa ifrån den skivan. Jag skulle berätta oss, ibland har vi sådana här temakvällar på hembygdsgården där vi bjuder in olika människor som får komma och berätta om sitt jobb eller sin hobby. Så då hade vi bjudit in han som är ordförande i Lindlöven, Per Liljesson, som skulle komma och berätta om ishockeyn och sånt i Lindsberg. Och så då hade vi gjort en anmälningslista i hembygdsföreningen där alla fick skriva upp sig som ville komma och lyssna då. Men det var ingen som anmälde sig. Nej, för att alla låg på servettvikningskurs den kvällen. Och jag också, jag vek en servett som såg ut precis som Perry Liljesson. Det var rätt bra. Ja. Men vi ska sjunga en sång från den här skivan som jag pratade om. Och den heter I skogen finns alla skogens djur som finns i skogen. Och den handlar om alla djuren som finns i skogen. Och jag får gärna sjunga med, för det är allsång och vals, liksom både och. Så, ja. Kör oss då. I Guds fina natur finns det gör mycket djur, och de sjunger på sin signatur. Så om vi tar dig en tur mellan granar och fur, kan du få höra en visa i dur. Säger göken i tallen, säger hästen på vallen. God dag, säger farbror i hallen. Och, fast, vänta lite, en farbror i hallen är ju inte något djur. Men, och vi hade ingen som rimmade. Stoppa in en farbror i hallen. Kanske var han där i Liljesson som var farbror i hallen. Och hallen, ja. Och bakom gärdsgården där rånar en ko. Jo, då ska ni låta som en ko där allihopa, om ni vet hur en ko låter. Vi kan göra så, jag räknar till tre och så låter alla som en ko. 1, 2, 3. Åh, gud vad ni var bra på kor! Ni måste vara från Gusselby allihopa. Jättebra, då vill ni ta den raden en gång till, då blir det så. Och bakom gärdsgården där rånar en ko. Jättebra. Och nu kommer en andra vers. Fast den är inte lika smutsig. I Guds fina natur finns inte djuren i bur, men det finns både älgko och tjur. I sin egen, du spelar fel ton också. Hela tiden. Vi får ursäkta, jag kan inte så mycket musik. Vi tar andra versen. I Guds fina natur finns inte djuren. Vi kan ta lite snabbt, för jag har redan sjungit den. I Guds fina natur finns inte djuren i bur, men det finns både älg och tjur. I sin egen kultur tar de sig, nu är det rätt tonart, tar de sig lite kockelur. Du kan få höra ifall du har tur. Säger grodan i dammen, kukri.
bä, säger fåren och lammen. Och bakom gästgården där ovan en ko. Säger orren på marken, säger sälen i kvarken. Aj, aj, säger grisen i skärken. Och bakom gästgården.